Hejsan och välkommen till min kanal, Willys här. Vi ska jobba lite grann med att gå igenom de här röda ikonerna, verktygen som finns här uppe. Och jag ska ta dem i turordning lite grann. Och jag vill också säga det att de gula har jag gjort en film om, och det handlar om att man bygger material. Och de röda så tar man bort material. De är rätt så lika i sin form. Man jobbar väldigt lika med dem, så vi ska titta lite i turordning. Och vi ska börja med pocket, som är då man klipper ut material. Och om man då tittar på pad så bygger man upp material istället. Så det är de två skillnaderna. Annars är de rätt så lika i själva funktionen är lika. Men vi ska titta lite grann på hur man då kan jobba med de här verktygen. Och vi ska börja med att göra den här lilla kuben transparent så att vi ser lite grann vad vi håller på med. Och då högerklickar man på pocket och så klickar man på utseende. Och så vi ska gå in på bodyn, bodyn ska man gå in på, högerklicka och så väljer man utseende. Och så har vi en liten spak här nere som vi drar upp till mitten ungefär, 50 någonstans där. Så vi får den transparent. För nu när vi jobbar med de här verktygen så handlar det om att klippa ut, och då är det ju kul att se vad händer egentligen inne i blocket. Vi börjar här. Vi ska klicka på close där först. Vi ska börja med att skapa en sketch först. Vi markerar en ny sketch och den lägger vi i XY-planet längst ner alltså. Och så väljer vi OK. Vi använder det här verktyget där borta, extern geometri. Vi går ner och markerar den lilla pricken här. Jag ska också säga det att om du vill göra den här kuben så har jag gjort den 50 x 50 och så 100 hög bara. Så det kan du själv skapa en sån, och sen kan du hänga med lite grann när vi skapar den här skissen. Vi klickar på topp igen här borta så vi ser den. Och sen använder vi den här cirkelbåge. Klicka på den och så ställer vi oss på den lilla pricken vi har där, och då kommer det fram en litet kryss, ser ni. Det betyder att du har träffat rätt på punkten. Och så gör vi en liten båge som slutar där. Ska se om vi kan dra upp den lite grann. Vi kan ta den så där stor egentligen. Och så använder vi det här streckverktyget. Och så går vi hit ner. Och så går vi tillbaka dit. Så vi har skapat en liten sammanhängande skiss. Och så trycker vi på close där. Nu ska vi kopiera den och bygga uppåt så vi får lite olika våningsplan här. Och då högerklickar man på sketchen och väljer kopiera där. Och då ser ni här att det är väldigt mycket som ligger, och det är allting som är byggt som finns med här. Så vi klickar bort allting utom sketchen, för det är den vi ska kopiera. Så vi väljer OK. Och sen trycker vi då Ctrl V. Ska se om de landar. De landade längst ner, ser ni där. Och så Ctrl V och en gång till. Så vi gör 3 stycken sådana Ctrl V. Vi tar de här 3. Markerar dem. Och så flyttar vi upp dem till bodyn där uppe. Där. Släpper dem. För då ligger de alla samlade allihop här. Nu ska vi flytta upp dem en liten bit. Och då tar vi och gör så att vi markerar den översta våningen. Och då har vi här. Vi ska se, vi har någonting som heter attachment. Klicka på den. Och så står det position. Klicka på den igen. Kan man dra ner lite grann. Då ser ni här att den blåa pilen som är i mitten, det är Z, förlåt. Och Z är alltid uppåt. X och Y ligger ofta i basplanet så att säga.
Och vi har markerat den översta våningen. Och så står det, ska vi flytta upp Z och då tar vi den till 90. Då lägger den sig här uppe. Vi markerar 3:an. Och så flyttar vi upp den till 70. Vi tar 2:an och tar vi 50. Och 1:an 20. 30 ska vi ta där. Vi tar 30 istället, så där. Där har vi nu plockat upp sketcherna i lite olika våningsplan. Nu ska vi använda Pocket. Nu döper jag inte om de här någonting, utan det kan du göra själv, våning 1, våning 2 och så vidare. Men det gör jag inte nu för att vi har lite att gå igenom här uppe. Så vi tittar på våning 4 först. Vi markerar den och så klickar vi på Pocket. Och då ser vi här att det ligger 5 mm, ligger då default. Det betyder att den klipper bort 5 mm neråt. Pad, de gula pad som vi använder, de bygger man uppåt. Men klipper man så klipper man neråt. Och då kan vi sätta 10 där. Millimeter, då ser vi att då har han byggt ner. Så gör vi likadant med de andra 3. Så jag väljer OK. Vi tar våning 3 och så klickar vi på Pocket och så sätter vi 10. OK. Och så gör vi likadant på de andra. 2:an. 10. OK. Och så tar vi den sista Pocket. 10. Och så OK. Där har vi nu byggt ett litet torn med lite olika våningar på. Vi ska lägga en sketch till. Som vi gjorde även med pad. Likadant alltså. Det är några små förändringar som jag ska visa. Och då markerar vi den ytan som vi vill lägga sketchen på. Man kan lägga den var man vill, men vi ska lägga den på det här planet. Så vi markerar det planet och så klickar vi på sketch. Och det gör vi då en hexagon. Så där. Och så trycker vi OK. Då ser vi, då har vi fått våran sketch där. Och så gör vi då likadant som vi gjorde med pad. Vi klickar på Pocket. Och då ser vi här att den går ner 5 mm default. Neråt. Och vi kan göra den bara för att 7 mm. Så kan vi visa bara att man kan bygga neråt. Sen har vi då typ här uppe. Och det finns det några stycken olika inställningar. Samma som i pad. Genom alla till första, upp till ytan. Eller upp till yta. Och 2 dimensioner. Upp till yta kan bli lite konfunderande, för det är ju egentligen neråt när man bygger. Men vi ska titta på det. Så vi tar igenom alla först. Och då ser vi här att den bygger neråt genom precis alltihop. Vi kan klicka på till första. Och då går den ju från det vi la sketchen ner till nästa edge. Eller nästa linje eller nästa våning. Och så har vi nästa till upp till yta. Och då ser vi här när man klickar på upp till yta, det står 0, vilket innebär att vi har inte valt någonting. Så väljer jag exempelvis att jag vill lägga mig på det här planet. Jag vill gå dit. Så klickar man där. Så fortsätter Pocket ner till den ytan som jag har valt. Så här kan du själv bestämma. Och sen kommer då 2 dimensioner. Och då ser vi här att det är ingenting valt här. Den ligger still, bara markerad. Och det beror på det att neråt som vi tittar här om är det 0 mm. Och det ligger också default för att man ska kunna ställa in själv hur mycket neråt man vill gå i och med att det är 2 dimensioner. Uppåt däremot är det 5 mm. Men eftersom det här utrymmet är 10 så ser man ingenting. Sätter vi 12 där så kryper den upp 2 mm. Eftersom det här är ett tomt utrymme så man kan inte klippa någonting som är tomt.
Så nu gör vi så att vi lägger upp den 17. Vi ska visa lite grann mer. Det är fortfarande ingenting markerat här som ni ser. Och då lägger vi 22 där. Då ser vi att den går ner från den här ytan 22 neråt. Sen har vi då, om vi går vidare ner här, så har vi då riktning. Här kan du styra den här lite grann. Så från den här sketchen så kan du styra att den blir vinklad i olika lägen. Och då går man in på Show Direction. Vi går in på Välj referens eller Custom Direction. Så väljer man då Custom Direction. Då har vi lite grann här som vi kan justera och ställa. Så vill jag ha exempelvis X. Tittar vi här nere så har vi X emot oss. Och väljer man då exempelvis 12 där så blir det rätt mycket vinklat som ni ser. Men vi kan sätta en 3. Här ser vi då att den vinklar efter X-linjen här. Vi kan sätta en 2. En 1 kan vi ta bara sådär. Och sen kan du även vända den så att den blir vinklad snett. Och då använder man både X och Y. Så sätter man en 1 även där. Då ser vi att den vinklar, eller minus 1. Det går åt andra hållet. Så här kan man styra lite själv. Men vi sätter en 0 där. Och vi sätter en 0 där. Så går vi tillbaka till våran basic. 2 dimensioner gör att man kan bli lite, vad det jag sa förut, man kan bli lite konfunderad. Därför att högst upp så är det neråt. Längst ner är det uppåt. Så man tänker på vilken riktning man håller på med. Där har vi hur man använder Pocket. Och den är rätt så effektivt. Så det finns lite mer än bara klippa ut i den. Vi fortsätter med nästa som är då hål. Och vi ska titta lite grann på att lägga en sketch. Jag har redan gjort den och jag har lagt 30-30 och 50 högt. Så då kan du själv skapa ett litet block och jag har även gjort den transparent. Och det såg du på förra. Man högerklickar på bodyn, inte på parten den gula utan på bodyn. Och skapar den. Vi ska fortsätta att lägga en sketch här på. Vi väljer ytan och så lägger vi en sketch. Och den tar vi en cirkel. Och nu gör jag den extra stort av en anledning. Sådär. Och så ska vi använda då nästa verktyg som är hål. Vi markerar den på vänster sida och så klickar vi på hål. Då ser vi att den ändrar form. Och det har att göra med att när du klickar på hål, oavsett vad du har gjort för skiss, så lägger den sig i default. Det innebär att om du tittar på profil här så finns ingenting valt. Och storlek, ingen valt. Det enda som är lagt är att det är dimension 25 mm djupt. Så det är alltså ingenting valt än så länge. Och tittar vi på profil här uppe så finns det lite att välja på. Det finns ISO-klassat och det finns UTS-klassat. Så här har lite att göra med vad du själv har för skruv. Vilken klass du har på skruven eller muttern när du bygger de här sakerna. Så vi ska bara titta på den ena som är då Isometric Regular Profile. Och klicka på den, då ser vi här att den sjönk den ner och blev ännu mindre. Och det beror på, om man tittar på storlek så är det valt en M1 där. Så klickar man på den och så tar vi och väljer M8 som är en klassiker. Rätt så vanligt mått så att säga. Och tittar vi längst ner då här så ser vi att den är konad den här. Vi rullar ner listan och så ser vi borrpunkt. Så står det man kan välja platt eller konad.
konad och vinklad så kan du själv ställa den vinklingen här. Men vi väljer den vinklade där i det här läget. Vi fortsätter och tittar lite grann. Det står gängad här uppe. Vill man ha det så klickar man på gängad. Och så ska vi välja modell thread. Klickar man i. Och så uppdaterar man den här vyn genom att klicka en gång på den. Och då ser vi att vi har uppdaterat våran lilla hål till ett gängat hål. Vi fortsätter ner. Här kan du välja custom thread. Här kan du själv ställa, om du klickar på den så kan du själv ställa gängformen i millimeter. Vi kan välja höger eller vänstergängat. Sådär. Här har vi redan gått igenom att vi väljer en M8. Som sagt, det finns mycket att välja på vilken storlek du vill ha. Men vi väljer M8. Och så har vi klass 4G. Finns också väldigt många olika klasser. Jag tänker inte gå igenom de här. För att bero på vilken klass du väljer så kan du ställa diameter här också själv. Så att nu väljer vi M8 i det här läget. Vi har ett djup. Och det ligger i 25 mm default. Sen står det också här gängdjupet, alltså thread deep. Och då ligger det också likadant som djupet. Det är alltså då similar här. Det är lika mycket gängat som det är djup. Här kan du alltså välja också dimension. Och då kan du ändra den här. Så sätter vi 21 där exempelvis. Så ser vi att då kryper gängningen upp här till 21 istället för 25. Så vi låter det vara så där. Och sen har vi nästa som heter hålskär. Här kan du alltså välja försänkning här uppe. Beroende på vad du vill ha för modell. Och som sagt, här finns det också mycket att välja på i ISO och DIN. Men vi ska titta på de 3 första bara här. För det här får du själv testa och leka lite med själv. Då finns det någonting som heter counterbore. Klickar man på den. Då får man en sån här försänkning ner. Och där ställer man diameter och djup på den också. Så väljer jag 12 där exempelvis. Så kryper den ihop, ser ni här uppe. Vi har någonting som heter countersink. Klickar man på den. Då får vi den vinklade tappen här uppe. Och då kan man sätta djupet på 3, vi kan sätta på 5 mm. Vi kan sätta på en 4. Sådär. Och sen kan man även ställa vinklingen på den här kanten. Vi tar nästa. Och där finns någonting som heter counter drill. Och då får man en nedsänkning, en fasad kant här också. Och så ställer man dimensionerna på den också. Vi kan sätta exempelvis 2 mm där. Och då går den ner djupare ändå. Mycket mer tänker jag inte gå igenom när det gäller hål. Som sagt, här är väldigt mycket att hämta, mycket information som du själv kan bestämma sen. Men som sagt, hål inte att jämföra med pocket.